Ah, jag är ready. Yeah. Yeah. Okej. Hej på er. Ah, det här spelet har jag velat spela jättelänge. Det här spelet heter Dance Your Blocks Off. Och det här är ett spel som är att man är, jag är precis i lobbyn, alltså man känner inte igen mig. Jag är precis i lobbyn och ska anmäla mig till en danstävling. Och det är lite typ som Talang, fast det är bara så, inom dans. Jag är ju helt ny här. Så att grejen är det att eftersom att jag är ny så har jag liksom inga så här snygga kläder på mig. Jag har inga så här coola danssteg eller någonting, utan jag är helt nybörjare. Hallå Miss Peach, kan man få anmäla sig? Jag vet inte vad jag ska göra, jag ska nog köra lite freestyle idag. Nej, hiphop verkar det vara, oj. Det är det som verkar vara temat när jag ser temat här. Och jag är nummer sju av nio pers. Så att, det är nice. Oj, jag kör snart. Det är den sjätte som kör nu, oj. Nu gäller det att vi kanske ska typ kolla lite så här kläder och sånt. Danssteg kanske. Oj, jag har inte sett den här personen. Den får tre på allting. Jag har inte ens sett den här personen. Ja, alltså det här vart ju lite väl så här. Jag ska köra snart alltså. No! Men gud vad hemskt. Jag har inte lärt mig någonting. Är det här det enda hiphop-steget jag har, eller? Ja, jag är ready. Yeah! Yeah! Jag har inte ens gått runt och kikat. Alltså, när man inte kan någonting, då får man liksom bara testa sig fram lite. Alltså, jag har bara ett steg jag kan använda. Och det är H och den här snurrpiduetten alltså. Ja, vi får väl se. Vi testar och liksom bara gör någonting. Och så H igen. Yeah. Hej, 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 hej. Kom igen, kör igång nu. Okej, vi får se när det ska bra. Jag som hade nästan tänkt att jag skulle fixa lite så här hiphop-steg. Lite så här breakdance. Jag gillar typ den här Pavel. Jag ser inte riktigt vad det står. Pavel, ja någonting. Verkar ju digga det jag gör i alla fall. Ja, vi kör bara någonting i musiken. Vi kommer ju vara superdåliga betyg nu, eller vad tror ni? Jag har bara 6, 5, 4. Alltså gud, snälla, ta mig av scenen. Snälla. Ah, nu har de 14 sekunder och typ döma mig, och jag förstår ju att jag inte får bra. Jag gillar alla som sitter här och tittar. Det här kommer inte gå bra, hörni. Jag känner mig verkligen inte så här att det här. Ja, vi får väl se. Vi har två stycken som ska köra uppträdande till. Så får vi se hur de klarar sig. De kommer ju säkert bli så mycket bättre. Jäklar, värsta robotdräkten. Det passar ju lite så här hiphop-dans. Ja, men kolla, den här klarar är så mycket bättre. Alltså, sån stor skillnad. Det här är inte schysst. Eller jo, det är schysst. Alltså, jag har inte. Jag är fortfarande nybörjare som sagt. Jag har inte liksom hunnit fixa alla mina coola steg. Jag är helt nybörjare på det här som sagt. Okej, så det här verkar vara scenen då. Där vi är nu. De som verkar vara tävlande verkar vara väldigt energiska. De verkar vara här. Vad har vi mer? Vi har, det här måste ju vara priset man vinner, jag hoppas det. Och sen är det typ lobbyn här då, som man bara kan sitta och chilla i. Och typ, här är det någon så här som står här. Det måste ju vara typ så här bara dockor.
Det här ser ju ut som de professionella dansare. En ballerina, ribbon dancer och... Jag vet inte vad han gör. Vad har vi här? Okej, okay, här har vi lite så här uppdateringsblogg. Oh, man kan gå upp här. Vad finns det här? Teater. Ah, kan man komma upp här? Det var mycket roligare. Hej, Lea. Vi sätter oss. Alltså, den här kostymen var bra, tycker jag. Koreografin antar jag att det där är. Det var jättebra och kreativitet 4. Det är första gången jag får rösta. Gud vad läskigt att typ ramla ner här. Ja, det är en kvar, tror jag. You're done. Sen så... Och nu ska vi se hur kommer det här bli då. Det blir jättespännande att se alltså, hur dåliga poäng har vi egentligen fått alltså. Vi får se helt enkelt. Alltså, är det här någon som inte heller har så jättemycket danssteg? Jo då. I alla fall kunde klappa och hoppa lite sådär. What? Nice. Också typ så här lite roligare kläder. Det är så roligt för det här dansgeblocks av. Det finns olika typ så här danskategorier man gör. Och så ska man köpa kläder. Man kan bara kolla här. Man kan köpa kläder, hår. Alltså enligt kategorierna. Och också danssteg. Jag vet inte var man köper det dock någonstans. Någonstans lär man väl göra det. Eller så lär man sig danssteg ju mer man spelar. Jag har ingen aning. Om man bara går in och kikar så här så finns det hur mycket som helst. Bara liksom för att få till looken. Det är några gratis grejer finns det ju. Ja, vi får se. 20 sekunder kvar har den här personen. Nu börjar man bli lite nervös. Jag var väldigt nervös när jag var uppe på scenen. Jag gillar inte att stå på scen så där och göra någonting som jag inte känner att jag är bra på. Det var precis det jag kände. Jag var inte bra på det här. Okej, nu är det dags att rösta. Jag tyckte kostymen var bra. Koreografin var inte lika bra som den förra, men den fyra då? Kreativitet 3 kanske? Nu kommer det, hörni. Resultaten kommer om 30. Den kommer nu. Varför? What? Jag hamnar i alla fall fjärde plats. Jag kommer inte på femte plats i alla fall. Men vad konstigt att vi var i 9 stycken. Ja, det var ju bra. Väldigt, väldigt bra, men jag förstår ju vem det var som vann. Det var ju robot... Robloxaren. Shit! Okej, okay, jag känner mig nöjd. Vilken överraskning, hörni. Ska vi försöka köra en omgång till, okej? Okay? Freestyle är genren den här omgången. Och jag vill väl egentligen göra en solo, antar jag. Vi gör det. Men jag såg man kan göra det här. Det här var ju inte lite nice. Man kunde göra en tutorial också. Jag tror jag kanske har gjort det förut när jag bara gått in och bara testat vad det är för typ av spel. Oj, nu ringer på klockan här. Så där. Jag tror faktiskt att vi tar och kollar vad vi kan köpa till. Om vi ska köra freestyle. Jag skulle ju vilja ha... Okej, det där är 3D grejer. Åh, här kan man göra i scen och grejer. Jag skulle vilja... Jäklar! Spotlight, den var ju skön. Oj, de är dyra också. Jag skulle vilja ha lite mera moves. Det är det jag vill ha. Det känns rätt så viktigt. Kläderna kanske inte känns jätteviktiga just nu. Jag vill ha lite moves.
Move your body, everybody. Det kan vara så att beroende på hur mycket du kör så får du mer moves. Alltså mer liksom danssteg. Kan faktiskt vara så. Så att, jag är inte med just nu. Click to dance. Hörrni, den här som är nummer första personen i danstävlingen som vi kör i nu då. De är två, de är ett team, det gillar det jag. Det är faktiskt skitschysst ju. Och de verkar ha köpt typ den här scenen och de verkar också ha så här lite så här rök på scenen. Shit, det är ju skitkul att se vad man kan göra här. Okej. Okay. Alltså det är inte så långt kvar och jag har ingen aning vad jag ens ska liksom göra. Jag bara får chansa och typ testa mig på och hoppas att jag får lite mer danssteg än bara ett danssteg den här gången. Jag gillar att alla typ bara dansar till här. De bara yeah, yeah, yeah. De dansar där ner på scenen. 4 sekunder klar och sen så är det min tur. Okej, okay, jag tyckte faktiskt att kostymen var bra. Koreografin var väl bra. Kreativiteten tyckte jag var lite högre. Okej. Det här blir ju spännande. Jag har lite mera danssteg nu den här gången. Okej, okay, get ready. Yeah! Vi försöker dröja ut lite på tiden. Och så trycker vi på J. Yeah! Okej, jaha. Wow! Okej, det här känns helt okej bra ut ändå. Okej, och så springer vi in här. Och så försöker vi göra några danssteg. Vi försöker trycka på typ allt det vi har liksom. Oj, vad var det där för dina danssteg? Okej, och så trycker vi på J en gång till. Jag tyckte den här danssteget var absolut klart bäst. H-A-J. Vad är B då? Okej. Den egentligen roligaste det är absolut J. Och M är det där. H. B. Vad ska vi se? A. Ja, hörni, det här kommer inte gå så himla bra där heller. Men jag är snart klar med min uppvisning. Jag får snurra jättemycket, det är det jag kan. Bra liksom. Ja, det kändes inte så jättebra heller. Men jag hade ju mer än ett danssteg i alla fall. Vi får se vad domarna säger om det här. Resultatet är inne hörni. Det har varit lite så här snabbt här. Den sista hoppa av. Men jag hamnar på fjärde plats. Fjärde plats hörni. Vad är det här? Okej, jag vet inte vad som hände. Men det gick bra. Helt enkelt. Jag vet inte. Gick det bra verkligen? I don't know. Tack så mycket för att ni tittade hörni och peppa in för nästa video som kommer att komma här imorgon tror jag faktiskt. Hejdå på er!